Jag har alltid undrat vad en perfekt svensk är för någonting och hur en perfekt svensk klär sig, vad den äter och hur den är. Och jag önskade när jag lärde mig om Sverige att det fanns en manual som kunde lära ut, eller en Sverigekurs som kunde lära ut hur man blir en perfekt svensk. Och det ska jag ta reda på nu. Överallt i hela Sverige så är Sverige Sverige. Sverige är minnen och upplevelser för den som redan är svensk. Men för den nya invandraren är Sverige ett oskrivet blad. Hej Salam. Bli svensk helt enkelt. Ja, vi ska få några fler exempel på vad som är typiskt svenskt. Chili och potatis. Och det svenska sättet. Eller som jag brukar säga, välkommen till Sverige, nu kör vi. Den perfekta svenska? Det är en bra fråga. Man blir den perfekta svenska. Jag vill lära mig. I can't help you. Vad är typiskt svenskt? Fikastunden och tacos på fredag och På spåret. Och det är väldigt svenskt och trevligt. Mello? Ja, Mello, ja, absolut. Typiskt svenskt är att man är typ så här jätteblyg och det är så här jantelagen. Så här, man ska inte ta för sig. Man ska inte gilla sina grannar. Köttbullar en gång i månaden minst. En gång i månaden. Det är liksom minimum för att vara svensk. Så jag tappar min svenska medborgarskap om jag inte gör det? Ja, faktiskt. Okej, jag förstår. Jag kan gå från 0 till 100 på en sekund. Och det är inte svenskt? Nej, jag tror inte det. Vad är ett svenskt temperament? Då är man lugn, kall och tråkig. Lite lagom typ. Lite lagom. Ja, lagom. Inte för att döma, för du kan se alla svenskar på en tallrik. Men typical Swedish är folk vill ha det lugnt här. De vill inte ha konflikt. Ganska många liksom konflikträdd eller så. Ingen tittar på varandra på tunnelbanan. Du vet, folk är ju i sitt eget och that's it. And just don't bother me. Så är vi lite medelmåttiga, lagom och det är lite konflikträdda och tycker om våra värderingar med jämlikhet. Och att man får säga vad man vill om man inte stöter folk, om man inte skadar folk med det. Dra och fika. Kaffe? Japp. Chokladboll? Nej, jag tror inte det. Punschrulle? Nej, jag tar någon kaffe och en cola. Kaffe och cola? Jajamän. Det är inte så svenskt. Nej, jag vet inte, men det gifter sig med hunden. Ja, vi har fått många olika svar. Så nu ska jag dra och träffa en expert som jag tror kan förhoppningsvis ge mig de sista svaren som jag söker. Vad skulle du säga krävs då för att bli en svensk person eller en perfekt svensk? En perfekt svensk. Om man tittar på så här värderingsmätningar, då är ju Sverige alltid så här extremt individualistiskt till exempel. Så att man liksom, alla på något sätt, men det finns ändå ett drag där man ska se sig mer som individ än som familj eller så. Men jag tänker att men just det där med lite så här, att vara lite diskret och så, det känns ändå som att där finns att liksom inte vara för liksom på något sätt påflugen. Så svenskar är kanske inte så bra på att integrera sig själva. Nej, men det är ju precis en sån där grej som man pratar om Spanien-svenskar som inte lär sig språket och så. Ja. Absolut. Okej. Det är ju det är en sån här känslig fråga kan man säga. Fråga. Jätteintressant. Ja, snygg outfit. Snygg outfit. Oh, thank you. Du har en jobbgrupp. Det tar tid innan du kommer in i gruppen. För folk är så rädd att vad de tänker och vad de har för åsikter kanske blir fel eller kanske kränker någon. För grejen är ju svenska människor är så jävla fint. Alltså, de är ju riktigt fina folk här inne. När du lär känna dem. Inte alla såklart. Men om du träffar en vanlig svensson, Magnus Åkesson, David Sjöberg. Hej David! Men han är väldigt så här, så det tar en evighet att känna David. Men när du vill känna honom, he's a fucking cool guy. Om de har öppnat upp sig lite mer, då skulle de kanske lära sig mer av varandra, lära sig mer av folk som är här från olika länder och så. Och då skulle de se att it's not that scary. Vi svenskar är alltså inte längre ett folk utan många. Det är en ny situation med stora möjligheter. Är du en perfekt svensk? Inte helt, men jag skulle säga att jag kom ganska nära. På en skala 1 till 10, hur perfekt svensk är du? 5. 5? Det är inte så högt. Det är närmare än de flesta. Ja, jag skulle säga en 7. Stark 7. 7. Och du? Också säkert en 5.
Är ni svenskar? Medborgare, ja. Jag röda passet. Samma som de sa. Känner du dig som svensk? Personligen så känner jag mig inte svensk. Jag känner mig typ där jag kommer ifrån. Där mina föräldrar kommer ifrån, där kommer jag ifrån. Liksom så här. Bara för att jag är född i ett land och har deras medborgarskap betyder inte att jag kommer från detta land. Okej, var kommer dina föräldrar ifrån? Tunisien. Ja. Så du känner dig mer som... Ja, som tunisier än svensk. För mina föräldrar kommer därifrån. Jag pratar språket. Jag pratar också svenska kanske ni tycker, men ja. Men du känner dig mer tunisisk? Ja. Hur svensk är du från 1 till 10? Kanske 5. 5? Ja. Varför? Min familj har fortfarande sin kultur från sitt land. Kan man inte ha båda kulturer samtidigt? Alltså det beror på vilken miljö du är i. Alltså om jag är hemma, då jag har min kultur. Och när jag är utanför, då är jag svensk. Då är du svensk? Ja. Hur svensk känner du dig på en skala 1 till 10? Alltså jag har varit här i Sverige sedan 98, så jag har varit här länge. Men jag känner mig inte riktigt svensk så. Men på samtidigt, one of the gang om man säger så. Men som en American, även om jag har varit här så länge, det är vissa grejer som är i mig som inte riktigt, jag fattar inte liksom det svenska. Vad kan du ge mig exempel? Till exempel om du är på ICA. Du står i kö. Va? Jag står här och du vill hit. Det bara tappar mig på shoulder. Excuse me, eller ursäkta. Men istället, i Sverige, de gör så här. Jag försöker inte bara ta dig. Jag bara, just fucking move, liksom. Ja. Så det är lite små grejer. Skulle du säga att det är viktigt att bli svensk? Och varför? Ja, alltså... Man kan ju liksom inte tvinga någon att bli någonting. Och som sociolog skulle jag säga att man har med sig en massa saker som vi då skulle kalla liksom habitus eller så. Och att man liksom, har vissa vanor som man inte ändrar på så lätt. Det är ju naturligtvis inte så enkelt att människor som kommer hit ska bli liksom exakt som svenskar. Och svenskar är ganska extrema när det gäller så här, värderingar och liksom i sådana mätningar. Liksom, så. Om man till exempel då flyttar från ett land som till exempel Somalia, kommer till Sverige och blir svensk och har lärt sig allt det här, kan man fortfarande vara lika mycket somalisk? Kan man vara 100% svensk och 100% somalisk? Det är väl typ där jag försöker komma fram till. Ja, men jag tycker det. Det var liksom det jag skrev min avhandling om. Att jag skrev om unga tjejer med latinamerikansk bakgrund. Och att jag skrev om deras liksom, relation till svenskhet. Och just det som du säger, att liksom, när blir man svensk? Liksom? Och att de på något sätt förhandlar kring det. Så här, jag känner mig svensk, men ändå ses jag inte riktigt som svensk och så vidare. Alltså, dels är det ju det här att man behöver liksom lära sig kulturen och spela med i det svenska sociala. Men en sida av mig vill också säga att det kan vara bra att våga liksom tänja på gränserna. Alltså om du gillar att prata med människor och liksom vara framfusig, eller det ordet du använder. Alltså att man behöver våga göra det också. Alltså att svenskar också kan anpassa sig. Det håller jag med om. Vill man bli svensk? Det är ju riktiga frågan. Vill man bli svensk? Varför vill man bli det? Varför vill man bli det? Och vad är det som är så speciellt? Alltså så här, det finns ju såklart svenska stereotyper, men det är inte som att man så här vill gå runt och vara svensk. Alltså så här, man vill vara människa, eller vad? Ja, jag håller helt med. Ja! Man är där man är. Finns det något med behöver man klä sig på ett sätt för att vara svensk? Nej, varför skulle man behöva det? För man klär sig som man vill och är som man vill. Var det själv. Jag skiter fullständigt i de här barriers och sånt. Om jag vill prata med någon, då pratar jag med någon. Jag är inte rädd, alltså, what's the worst thing that can happen if I walk up to this guy and say, hey man, how you doing? Two things are gonna happen. He's either gonna look at me like I'm crazy, or he's gonna say, hey, how you doing? It's like in New York, how you doing? Fuck you, hey, fuck you too, and that's it. It's like in New York we say fuck you instead of good morning. But it's the same thing, you understand? Det finns ingen perfekt svensk. Inte? Nej, det finns ingen perfekt människa överhuvudtaget. Men perfekt svensk, den svenskaste svenskan. Det finns inte. Inte? Nej. Har du tips till mig? Hur kan jag bli mer svensk? Jag kan inte göra så mycket om mitt ursprung. Nej, det kan man inte. Verkligen inte. Om jag vill bli mer svensk. Måste man bli svensk? Är det bra att vara svensk? Tycker du det? Ja, det vet jag inte. Jag trivs som jag är. Men det är väl det som är viktigast, hur man känner sig. Det var jättefint sagt.
Man är den man är och man är glad över den man är. Ja, precis. Man ska vara stolt över den man är oavsett vart man kommer ifrån. Vad är det som gör en till en perfekt svensk? Eller hur blir man en bra svensk? Det är väl svårt enkelt att säga. Det håller vi bara på det var man kommer ifrån. Och sen hur man är som person. Hur behöver man vara som person för att räknas som svensk? Jag skulle inte säga helt att det är att vara svensk är att du är som den här personen. Det är väl du är en bra person och är från Sverige. Det är väl en perfekt svensk. Ja, vi fick inte så tydliga svar på hur man blir en perfekt svensk. Och det verkar som att många inte ens vill vara det. Konstigt. Det blir en fråga då som jag får fortsätta undersöka helt enkelt i nästa avsnitt av Sverigekursen. Vi ses då. Jag kommer aldrig ändra mig. Aldrig. Kommer aldrig känna så här för någon annan än